Som jag nu är tillsynsman för tillfället. Ja, jaha, ja. Och då frågar jag mig, hur är det som har utsett dig till det? Ta pallen. Om jag nu gör så att jag går ut här. Nej, jag lämnar nyckeln. Hur löser du då tillsynsmannaskapet? Jag säga som morgon, det vem kan vara tillsynsman på denna färd? Ja, den jävla. Nej, det kan han inte vara. Det kan han inte vara. Någon stackare kan man säkert hitta så att säga att jag får. Min häfte. Är detta ingen spärr för detta är en växling? Ja, det har jag inte heller. Har du arbete? Ja. Och då ringer jag säga att vi är ett eget arbete här när han har 17. Ja.